att vardagen kan vara en sån kamp för många människor som inte har orden, som inte har kontroll över sina liv, som är lite utanför den här sociala gemenskapen som många är i. Och det är lätt att komma utanför där, och hur man får kämpa för att få självtillit och självförtroende och vara lätt i svikter. Alltså vardagslivets kamp, tycker jag. Yeah. Den här. Och att livet är så oförutsägbart. Plötsligt möter jag kärleken. Vad sker det med livet då? Plötsligt finns det ett barn i mitt liv. Vad sker det med mitt liv då? Alltså allt det som ändrar rättning i mitt liv och gör att jag inte kan förutse vad som ska ske. Det tycker jag är spännande.